Tenerle lì che bum pam, bum pam. Så mer råkade på till bumpan. Jag har en kotte jag kan kasta på den. Om du tittar nu noga. Ska jag försöka träffa. Jag missade. Bara gå. Det är faktiskt något som låter där nere. Men jag vet inte vad det är för något. Det är nog bäst att jag går in. Så. Nu ska vi TV-bevaka. Ser du något? Jag ser något. Jag ser en flaska som kommer. Är det spökboken? Av de höjer.